Hörrni, ni fick köra två gånger. Ja! Hur tycker ni att det gick? Bra. Jättebra. Alltså det är så sjukt. Alla, såg ni att de stod och dansade? Det var fantastiskt. Det var alltså magiskt. Man blir helt rörd av det. Det är ju det vi vill, att alla ska vara med och dansa. Ja. Men så här på en gång. Ja. Men det var det vi sa, alla ska känna sig välkomna, alla ska bidra, alla ska liksom bara vara här och bara, och de gör det. Kul. Och vi måste prata lite om introvideon. Och det var så himla fint. Ni var så himla öppna om något som känns så viktigt. Berätta. Men jag tror att det, vi är väldigt öppna. Jag tror att just det är därför vi är med. För att det, vi kan tänka, eller jag kan tänka mig att det är många som inte är jätteinsatta i oss. Vad vi gör. Och vi är väldigt... vi involverar våra fans väldigt mycket och vi har väldigt tajt kommunikation med dem och det blir väldigt, jag menar vi har ju ett ansvar och vi har en lite yngre målgrupp vilket vi är sjukt tacksamma över för de är så, det är det viktigaste som finns. Det kan säkert alla föräldrar också intyga att barnen är verkligen det viktigaste. Så det går inte att inte bli känslosam när man gör en sån påverkan på någons liv som man faktiskt gör och att bara... Det är sån tacksamhet så att man blir typ rörd bara att prata om det. Mm. För det betyder så mycket. Alltså wow, vad är det ni, vad märker ni av att ni kan hjälpa till med? Nej, men vi märker ju så mycket. Alltså, vi får ju ofta brev och vi ser ju framförallt när vi är ute på turnéer så kan vi se en tjej från längst ner i Skåne som kommer till en plats som vi är på för att träffa en tjej som är från Kiruna kanske. De liksom möts upp. På, för att de tycker om oss och då har de liksom connectat och så tycker de om oss tillsammans och vi tycker om dem och det blir bara så himla kärleksfullt. Och sen har vi fått höra att de har så här, börjat våga vara sig själva och ta mer plats och så hittat sig själva. Ja men det är jättemånga, det är så många som känner sig utanför och som kanske inte riktigt hittar sin plats. Och då blir det lätt att man försöker att vara någon annan för att passa in och bli omtyckt. Men man ska bara vara sig själv för att då kommer det automatiskt. Då kommer man automatiskt att hitta dem som tycker om en för den man är. Och det är det som är det viktigaste. Så hur man än vill se ut. Vi väljer att se ut så här men det är inte allt. Man kan se ut hur man vill. Men det viktigaste är vad du har i hjärtat. Och det är att vara snäll och ta hand om varandra. För det är det viktigaste. Men gud vad ni är fina, vad skönt att jag bara behövde rikta över mikrofonen.